startbilen rullar till start då V75 tredje sjunde loppet också V5:ans första avdelning. 11 hästar bakom startbilen till Hilda som S lopp som också är en sten gulddivision. Klart för start. Och de 11 ekipagen har nu 100 meter kvar till start. Där släpper bilen i vägfältet, invändigt Order to Fly utifrån kommer Disco Volante. Vi har där mellan hästar också Global Trustworthy. Till ledningen Narrow Walks utifrån kommer Disco Volante och forceras till ledningen in i svängen. Där bakom följer två Narrow Walks Global Trustworthy, första häst i andra. Som tredje häst på innerspår, ett Order to Fly, andra ut Super Santos. Då joggar nummer 3 Global Trustworthy fram till ledande 6 Disco Volante som nu kommer upp till halvvarvspasseringen. Vi har då öppnat halvvarvet på tiden 1.13,4. Med två varv till mål sitter den i ledningen den stora favoriten 3 Global Trustworthy. Första häst i andra spår blir nummer 7 Super Santos, har bakom sig 9 Zenith Brick. Längre ner i andra spår 10 Mr. Golden Quick har där bakom sig On Track Piraten och slutar i andra. Det gör 8 Digital Link. Vi tittar på innerspår som tredje häst 2 Narold Vox. Fjärde invändigt 1 Order to Fly. Där har vi West Wing och slutar på innen. Där gör 5 Skelino Lewis. De har formerat sig när vi nu kommer upp till passering 1000 meter, 3 Global Trustworthy leder. Kommer nu strax upp till passering 1000 meter, har nu avverkat varvet och stoppar vi klockan på 1.17,5. Inga rörelser i kön när vi nu har då med 1500 meter till mål. Global Trustworthy, Disco Volante, där utvändigt Super Santos, tredje in Harold Vox. Vi har Zenith Brick längre ner på inners, i andra på år. Vi har också där bakom Mr. Golden Quick, Order to Fly, On Track Piraten, West Wing, avslutar gör duon Skilun Lewis, Digital Link. 12 meter hem, oförändrat där framme med Global Trustworthy. Då aviseras det lite halvspåkörning, lite avancemang. Det är nummer 8, Digital Link, som tar initiativet. Får ut nummer 11, On Track Piraten. Då börjar vi slutvarvet med Global Trustworthy ut och för angrepp också nummer 9, Zenith Brick. Som i ett höj tar sig fram upp utvändigt om ledande Global Trustworthy. Vi har där On Track Piraten med i det draget, följer 8 Digital Link ut för angrepp, Celino Lewis. Vi har där också West Wing, ett väl samlat fält som nu går ut på den sista bort till långsidan. Vi har dem nu strax upp med passering 2000 meter, Global Trustworthy, Zenith Brick. Vi har där i tredje On Track Piraten, 2000 meter, 17,8. Då är vi, ska vi se vem som är speedigast när vi nu går in i slutsvängen, 500 meter hem. Har vi ett väl samlat fält, Global Trustworthy, Zenith Brick, On Track Piraten med där bakom. Har vi Disco Volante, Super Santos, Digital Link. Vi har dem nu med strax 300 meter hem, Global Trustworthy. I bakfickan letar Disco Volante efter luckan, de provar i vida spår, On Track Piraten, Digital Link. Längre ner också West Wing in mot upploppet, Global Trustworthy har en längd till godo. De provar långt ut i banan, här kommer Digital Link, Global Trustworthy. Digital Link kommer långt ut i banan, ser ut att koppla ett litet grepp här mitt i banan. Vi har här kort för mål med nummer 8, Digital Link. Ja, i Stefan Melanders prydliga dress kommer han, Robert Berg, som naturligtvis ska vinna Hildasonets lopp. Kanske en av de förmodligen bästa han haft, den härliga Robban, som jag tror är på väg att bli tränarkampion 2019, trots inte så mycket startande hästar. Ja, det är klart att du skulle vinna Hildas lopp, eller hur Robban? Ja, 2-6, tung bana, tuffaste möjliga upplägg då. Fick man vinna Hildas lopp. Satt och lyssnade på det tidigare. Det går väl inte att sitta och knäppa någonting. Men det gick ju väldigt sakta. Ja, det gör ju det. Men banan tar ut sig rätt ändå. Och jag hade ingen vård. Jag vill inte köpa Starkman heller. För jag tyckte att han blir lite uddlös då. Om jag trycker av honom från åttonde. Liksom. Så att vi tog det väldigt lugnt. Och, ja, han har haft en otrolig höst. Ja, passerar miljoner inkörda. En tanke som jag hade senast. När jag satt och läste programmet med honom. Hur kom han i träning hos dig? Hur gick snacket mellan dig och Stefan?
cykeln 20 gånger. Ja, nej, men det var väl så att vi funderade på det och ja, som du sa Stefan, kanske jag provade eller talade köpan som femåring. Men det höll på ganska mycket då, men det gick inte då. Och sen frågade Stefan istället då, när jag hade strulat där ett helt år då, som jag ville prova. Och ja, tyckte jag, det var ju bara kul att få uppleva den där hästen, tyckte jag. Och sen var det så lyckat att vi fick igång han så här bra också. Så att, ja, men det är kul och Charlotte har gjort ett fantastiskt jobb. Hon har ju varit med varenda minut. Det är inte bara att han har skador, han är ju lite psykiskt mjuk också. Va? Så att hon har gjort ett otroligt jobb med. Är det Charlotte som sköten har? Ja, precis. Det var passande att de går tillsammans de där två. Så vi sa faktiskt när han gick tangerat världsrekord där. Hon är snart på att ta över meriterna i den hagen. Och nu kommer han imorgon eller kväll med en ännu större trum. Så det är lite kul de där två går tillsammans. Absolut. Och stort trotskatt. Hur ser du på fortsättningen? Ja, hoppas jag givetvis på Indra. Hon har sett bra ut. Jag har ju bra tro. Det var som jag sa förr också. Att det är inte lika viktigt med spåren här idag. Utan formen kan man lösa mycket ändå. Välkommen åter. Tack för det. Och naturligtvis kul att Stefan Melander häckligar och festar. Och det här är ju en av många, många kanoner han har haft i sitt liv. Och kul att se dem så här fräscha och fina.